Jag står vid idag med Nabai och Barza och vi tänkte ställa dem en jättebra fråga angående deras framtid när de blir större. Och frågan är, vad tycker ni vi ska förändra här i Hjällbo för att det ska bli bättre? Du kan fråga honom först. Ja Barza, vad tycker du? Alltså faktiskt så är det inga problem med Hjällbo, men alltså det ska ju ändå vara lite lokalt område, förstår du vad jag menar? Bara en lokal med ungdomar och du kan få läxhjälp och läxhjälp. Sitta och prata och så, vad det ska bli i framtiden. Sånt, så inte barnen hamnar illa och så, så de inte råkar illa för grejer, droger till exempel. Ja, kriminalitet helt enkelt. Okej. Okay. Nabai, vill du säga något? Du vill säga något? Han har sagt det.